Jag gillar ju affärer och jag gillar människor. Jag får komma ut och se och sätta mig in i olika företagsverksamheter, vilket jag tycker är jättespännande. Jag heter Ann Willner då, och jag jobbar på AV Urval. Det kan ju vara så att det är någon som slutar, och att då kunna vara den rådgivande konsulten och ifrågasätta, ska du ha en precis likadan som den här personen? Det är samma kompetens som du ska ha, eller vad behöver du nu? Att vara vårt bollplank åt företag så de tänker till en extra gång, vad är det jag behöver mest? Hur ser det ut om 5 år? Och verkligen bidra med kunskap, inte bara tillsätta en person. Eftersom jag har jobbat med andra roller tidigare, både med marknadsföring, sälj och ekonomi innan jag började med detta, så tycker jag har fått den perfekta kombon där nu, med både HR och affärsutveckling. Jag är väldigt envis, jag tror det är ett måste i det här jobbet, för man får ju leta. Och jag är noggrann också, för jag vill hitta rätt person, inte bara det här har jag urvalet, är jag inte nöjd, jag vill hitta rätt till mina uppdragsgivare. Jag är en utåtriktad person, nyfiken, rätt stor portion humor också.